Tolu 32, vilket taliskes du i den tomma rutan? Svar vi. A. Är negativ 16 dividerat med ruta? Är lika med negativ 8. Svar vi 16 dividerat med 8 är 2. Men vi har negativ, så det måste vara positiv. Så man kan dividera negativ 16 och negativ 8, så får vi positiv 2. B. Vi har 45 dividerat med ruta är lika med negativ 5. Så har vi 45 dividerat med negativ 5 här. Så får vi negativ 9. Så 45 dividerat med negativ 9 är negativ 5. C. Så har vi ruta där. Dividerat med negativ 6 är lika med 6. Så har vi positiv där. Och så om vi multiplicerar det där, negativ 6 multiplicerar med 6, så får vi negativ 36. Prova att dividera så får ni positiv 6. D. Ruta igen, dividera med negativ 4 är lika med negativ 8. Så om jag multiplicerar negativ 8 och negativ 4 så får jag positiv 32. 32 dividerat negativ 4 är negativ 8. Så jag hoppas att ni vet hur man förhåller sig. Vill man veta där nämnaren så kan man dividera den. Vill man veta täljaren så kan man multiplicera kvoten och nämnaren. Ja.